Minst en gång i veckan. 3/7/2015 på soppkanten av Bengt Järnblad, regi Allan Svensson. Jag kommer ihåg när Meryl Streep var ny. När hon var den nya stora skådespelerskan. Den där som kunde göra allt. Vara vem som helst, ha vilken hårfärg som helst, vilken ålder som helst, vilket röstläge eller dialekt eller brytning som helst. Skådespelare var såna på den tiden. Meryl, Al Pacino, Dustin Hoffman och Robert De Niro. Carmen Leonter kallades de. Man var egentligen inte så intresserad av själva filmen de var med. Det var med hur de såg ut, vilka de var, hur de förställt sig den här gången. En bra skådis på den tiden var någon man knappt kände igen från roll till roll. Det var karaktären som var det viktiga liksom, inte handlingen eller hur bra filmen i sig var. Eller vad den handlade om, eller hade att säga mänskligheten. Jag minns att jag var väldigt imponerad av att Meryl Streep kunde ha vilken hårfärg som helst. Det finns två olika skådisar. De som liksom alltid är sig själva och de som nästan aldrig är sig själva. På samma sätt som det finns två sätt att spela teater. Att ljuga jävligt bra eller tala sanning jävligt bra. I stort. Självklart varierar det och det finns ingen värdering i det. Resultatet, föreställningen är det viktiga. Publikens upplevelse är det viktiga. Givetvis tillför det något om man vet att i just den här uppsättningen av Romeo och Julia spelas Mercutio av Yvonne Lombard i rollen som 20-årig gosse. Det är helt okej om hon gör det bra. Det kan vara lite vanskligt om man istället för att följa med i föreställningen inte riktigt kan släppa att det där är Yvonne som fäktas där uppe. I vissa fall kanske det hade varit bättre med en 20-årig kille. Men med detta sagt vill jag säga att jag skulle köpa biljetter till den uppsättningen även om jag nästan avskyr Romeo och Julia. Vissa skådespelare kan inte, vill inte vara sig själva. Och andra kan inte tänka sig att vara någon annan. Karaktärsskådespeleriet kan man ibland jämföra med en sångerska i en musikal eller opera. Det kvittar om hon sjunger fantastiskt om jag inte tror på henne. Hon kan vara fenomenal i rollen som vattenglas. Men om jag inte tror att hon blöter ner när hon välter är det lite meningslöst. Även om jag älskar när man får se personligheter på scenen. Det är sånt jag sitter och tänker på när jag tittar på Soppteaterns nyårsrevy På soppkanten, den sista föreställningen. Det är nämligen en skådis där som jag inte kan placera. Jag känner igen hans mun, jag känner igen hans mimik. Han är kort och mörkhårig och först sitter jag och funderar på om han varit med i Stadsteaterns uppsättning av Chicago. Men nej, jag har sett den två gånger och jag minns honom inte därifrån. Men visst var det väl någon musikal? Jag drar snabbt igenom rolllistan av Bibeln som jag sett några kvällar innan, men han var inte med där. Han hade kunnat vara med där för han kan spela gitarr och många av dem spelade gitarr, men han var inte med där. Det är väl inte så långt tillbaka som Blodsbröder? Nej, det är något nyligen. På scenen skämtar man om Zlatan på vers och jag plockar upp föreställningens infoblad som sitter distucket mellan kaffetermosen och brödkorgen och läser namnet på de medverkande. Patrik Hont läser jag. Säger mig ingenting. Men att det inte betyder någonting betyder ingenting. Jag glömmer så mycket att jag har svårt att komma ihåg allt jag inte längre minns. Min hjärna har vindlingar och gångar och väckta saker liksom försvinner och så plötsligt, som när man vänder blad i en bok, dyker de upp igen. Pang! Jaså, där var du. Vad gäller själva revyn är det lite högt och lite lågt, lite missar och några träffar. Jag är säker på att om jag vore smartare, mer allmänbildad och mer bevandrad i aktuell trivia så hade jag haft ännu roligare. Vissa saker fattar jag inte alls, men andra skrattar, så jag antar att det är jag som borde skärpa mig och skaffa lite andra intressen. Det märks att jag inte har någon tv eller vänner som gillar att diskutera aktuella händelser. Jag sitter tillsammans med min kompis Ticketmaster och hans vänner Linoleum Herzog och Beckasin Falafel. Beckasin sitter på min vänstra sida och Linoleum i rullstol på min högra. Han ska få en ny benprotes och i väntan på det är han inneboende hos Ticketmaster som har hiss och ett ledigt rum. Vem är Patrik Hont? Viskar jag till Ticketmaster.
Han böjer sig fram, skymmer sikten för Bekasin och håller handen för örat som en tratt för att visa att han inte hört vad jag viskade. Jag pekar ner på scenen där Patrik Hont som Zlatan just gör sorti. Han! Vem är han? Vad har han gjort? Ticketmaster vänder sig ner mot scenen för att se vem jag menar, vänder sig tillbaka mot mig och väser lite för högt. VD! Jag fattar ingenting och det syns antagligen. Han utvecklar. Brorsan i VD! Knarkaren! Oj, jag tänker efter. Jo, det kan nog stämma. Den skäggige tatuerade brorsan. Men vänta, var det nu inte så att... Jo, men visst var det väl så att... Jag hänger inte riktigt med i vad som händer nere på scenen. Om jag minns rätt så var det så att jag, när jag skrev om VD, kollade upp vad skådisarna gjort. Och då visade det sig att han, den här Henrik Patrik Hont, hade varit med i något där jag inte alls kände igen honom. Något helt annat. Som en musikal. Jag hade rätt i alla fall när jag tänkte att han nog hade varit med i en musikal. Eller något. Någonting långt ifrån en skäggig tatuerad knarkare. Spelade han bög? Ralf Karlsson på scenen verkar som en slags ciceron, en MC, master of ceremonies, om man nu gillar kabaré. Han inleder, pratar lite mellan numren och deltar i en del. De fyra andra skådisarna klädda i mörka kostymer med olika färgglada strumpor går ut och in, kommer tillbaka och går ut igen. Det känns som om männen har fler saker att göra, men det kanske är för att de spelar instrument. Fredrik Meyer spelar piano och Patrik Hont tar med sig en gitarr flera gånger. Det är mycket sång och överlag bra text. Man skämtar om Benny Fredriksson i en sketch om Benny 55 som är gäst i Lyxfällan för att han har tagit sms-lån för att klara Stadsteaterns uppsättning av Chicago, om Järnrörspartiet, om Trillingnöten i Aladdinasken, Förbifart Stockholm, Anna Kinberg Batra och om Bromma flygplats. Året som gick. Annus horribilis, som drottning Elisabeth sa, fast om ett annat år. Plötsligt, när det nästan är över och vi slutapploderar, petar Bekasin till mig och pekar bort mot en man som står i trappan och klappar i händerna. Benny! Benny Fredriksson! Ropar hon till mig, men högt nog för att han skulle kunna höra. Jag tittar dit och tittar bort. Jo, då, det är han, Benny 55. Och fråga mig inte hur min hjärna funkar, men jag minns plötsligt vad det var Patrik Hont var med i. Happy End! Han var killen som hade långt hår, skägg och hade ganska låga klackar på sina högklackade skor. Åh, det var skönt. Då slapp jag googla. På något sätt är det hela lite sorgligt, den här tillbakablicken. Det finns så mycket vi skulle vilja kunna skratta åt, men som inte är roligt. Det finns så mycket man inte kan skratta åt, inte vill skratta åt, knappt orkar tänka på. Och snart kanske det finns så mycket man inte får skratta åt. Så mycket som inte har blivit bättre utan bara liksom blivit sämre. Saker vi inte verkar ha lärt oss något av. Små steg framåt som leder 30 år tillbaka. Den ljusa framtiden har liksom försvunnit in i dimman. Tunga moln har dragit in och det har blivit kallare. Jag trodde verkligen att framtiden skulle vara här nu, så här dags. We took for granted a lot, and still I say it could have kept on growing instead of just kept on. We had a good thing. Tacksamt, Joakim Clifton Bergman.